Jag tycker vi tävlar till toppen. Den som sätter ner sin flagga först vinner. Är du beredd? Kör! Vänta, jag ska hämta lite klättergrejer. Bingo, vi har bara 5 minuter på oss. Börja inte utan mig. Jag är klar. Klar för dig upp! Vänta, jag glömde speldosan. Bingo! Nej, nu börjar jag! Färdig! Hörru, du väntar inte på mig. Det tog ju en evighet! Jag packade ju ner alla viktiga berggrejerna. Det här är svårt. Det är ryggsäcken för tung för dig. Det är därför. Men den innehåller alla mina klättergrejer. Och en karta över mamma och pappa berget. Ja, jag går åt rätt håll. Och bingo! Det här var en trevlig vin. Den här delen av berget stinker! Jag kommer vinna, bingo! Klick, foto, klick, foto. Bingo, vad håller du på med? Vi tävlar! Klick, foto, just det. Det här kommer nog bli lite knepigt. Bingo. Ingen orsak. Men jag kommer fortfarande vinna. Louis. Oj, här var det brant. Vad halt det är. Bingo, får jag använda ditt huvud för att få lite skjuts? Hörru. Oj, förlåt mig. Louis. Jag kommer att vinna nu. Det där är ju orättvist. Du fuskade. Gjorde jag inte. Gjorde du visst. Gjorde jag inte. Gjorde du visst? Gjorde jag inte! Oj då! Pappa, sluta! Oj, oj, oj! Det är en lavin! Hur gick det, Bluey? Det gick bra! En löjlig liten lavin kan inte stoppa mig! Nu blåser det till storm! Pappa! Sluta! Louis, kom igen nu! Det är inte värt det! Nej, jag är nästan framme! Skynda, kom in i tält! Nej, jag måste ta mig till toppen! Stormen är för kraftig! Pappa! Usch, vilket jobbigt gammalt bergatroll. Prenumerera för fler videor och häng med till Disney Junior för att se dina favoritserier.